Nu har jag tänkt om. Jag har en annan lösning på problemet om att Erika inte tycker om sig själv på tavlan. Hej Jill! Det var länge sedan nu. Det var länge sedan. Och Jill kommer att sätta upp den åt mig. Tavlan alltså. Han har gett mig ett pris för att måla om ansiktet. Men så tänkte jag så här, förstå om det blir katastrof också. För han har ju en helt annan stil än den här killen. Jaha, det är inte, så är det inte han som har målat ansiktet? Nej, det är en annan kille. Jag känner så här, istället för att jag ska investera pengar i att ha honom måla om Erikas ansikte, det är att jag sätter upp ett fotografi istället över hennes ansikte. Ja, men, som hon tycker om alltså. Okay. Som hon ser ut idag. Jag tyckte det var en helt genial idé. Jag kan bara ansiktet så. Den men, där är väl ganska bra. Ja, men den här är rätt bra. Ja, varför inte? Faktiskt, ska vi klippa? Ja, det gör vi. Jag tänker alltid kreativa banor. Det är mitt liv är kreativt. Jag är en mycket kreativ person. Det ser ovanligt bra ut. Ja, men visst bra. Gör du det? Ja, visst. Det blir omöjligt. Det blir en billig lösning. Kostar 5 cent. Ja, jag tänker så. Jag ska väl sätta ett lite bättre fotografi sen. En riktigt fint fotografi. Nu är det bara en nödlösning med en vanlig så här kopia från en Xerox-maskin. Kolla på Erika! Alltså, det där blir ju bra. Ärligt talat. Vi är bra kompisar. Ja, men kram. Tack ska du ha för att du kom. Hänger du med och hämtar Erika? Ja, jag måste sluta skolan nu. Jag måste nog sticka hem, för nu kan jag inga skola idag. Så är det. Nu gör vi det på här sättet istället. Jag tror det blir jättespännande att se hur Erika kommer att reagera. Nu ska du få se något roligt som Jill och jag har jobbat med i eftermiddag. Oj! Åh, men gud! Är det väl bra? Va? Ja, det är faktiskt bättre, mycket bättre. Nu behöver du inte skämmas över ansiktet i alla fall. Nej. Får den hänga på väggen? Ja.